Då har jag deriverat med hjälp av grafritarens graffunktion. Och så sen deriverat med hjälp av den inbyggda deriveringsfunktionen. Och då ska jag derivera med hjälp av deriveringsreglerna. Så C. Då tar jag och plockar fram derivatan för den här då. Så F prim. Det blir lika med två femtedelar. Kommer ner först. Vi skriver X här också. Så jag får två femtedelar och så x. Och så ska exponenten minska med 1 och 2 femtedelar minus 1. Det är minus 3 femtedelar på det där sättet. Och så sen så ska jag beräkna då f' när x är 2. Så blir det 2 femtedelar multiplicerat med 2 upphöjt till minus 3 femtedelar lika med. Så slår vi det här då 2. Delat med 5, multiplicerat med 2, upphöjt till minus 3 genom 5. Så slår vi execute, och då ser ni samma svar. Så det blir också 0,26 26 39. Så alla tre metoderna ger samma svar, och det är väl skönt att det är så.